helgen arrangerades en av Sveriges mest omtalade thai-boxningsmatcher. Matchen mellan Joakim Lamotte och dialogist Victor de Almeida. Första kändismatchen som arrangeras inom svensk fighting. Och det slutade med att Joakim Lamotte vann alla tre ronder. Trots utbuning från publiken både på vägen in och ut från ringen. Hur känns det att vinna en thai-boxningsmatch efter endast 7 veckors förberedelse? Och hur är relationen mellan Joakim Lamotte och dialogiskt idag? Det är några av frågorna vi kommer få svar på av Joakim Lamotte, vinnaren av matchen som är med oss här på Riks. Varmt välkommen Joakim Lamotte! Tack så mycket! Du var ju med en av de mest omtalade thai-boxningsmatcherna nu under helgens Bulldog Fight Night. Du och dialogiskt hade en thai-boxningsmatch. Och du vann. Hur känns det? Det var skönt att vinna. Det är alltid skönt att vinna. Det hade varit jävligt jobbigt att förlora. För det var rätt mycket som stod på spel. Victor, han känner att han hade inte så mycket att förlora. Men jag hade det. För jag hade fått så mycket skit. Det var så många som hade velat se mig sönderslagen. Mm. Och jag kände det när jag gick in på galan, så möttes jag ju av burop. Och folk stod och skrek hora och horunge till mig. Ja, precis. Du var både på vägen in och ut. Hur kändes det? Alltså, jag hade ju mycket fans där också, men de som hördes mest var ju de här jävla idioterna som stod och skrek hora, horunge och buade. Mm. Men när jag hörde dem när jag gick in på galan, då tänkte jag att det finns inte en chans att jag förlorar detta. De gav mig så mycket styrka, de här jävla idioterna. Jag hörde att de stod och buade på mig och tänkte att jag kommer aldrig någonsin förlora detta. Nej. Och det sen var mycket deras förtjänst att jag kunde köra på så som jag gjorde. Ja, och sen vann du ju alla tre ronder. Är det boxningskarriären som blir nu och journalistiken på hyllan, eller hur ser framtiden ut? Nej, vi får väl se. Jag får smälta detta. Det var sån jäkla urladdning där i fredags. Det går inte att få riktigt fatta det. Och att gå upp så i ringen. All cred till Victor som gjorde detta. För det är ingen liten grej att gå upp när man är över 40 för första gången på en sån stor gala och den pressen. Det var rätt sjukt faktiskt att göra det. Så jag tycker det var respekt, och all respekt till Victor som vågade göra det. Det är många som har fått fråga men som inte har vågat. Hur var känslan efteråt när ni precis var klara och du hade vunnit? Nej, det var bara skönt att det var över. Det har varit sån jäkla press runt detta och så mycket. Nej, det var så mycket adrenalin och så mycket som skulle ut där. Så det var bara skönt att det var över. Och hur var responsen från dina följare och fans efter matchen? Det har ju varit otrolig respons. Jag vet inte, min mobil har plingat i 3 dagar nu. Så det har varit sjuk respons. Vad kul. Och din relation med Victor från dialogiskt, hur var den innan jämfört med efter matchen? Har den förändrats? Vi hade ju ingen relation innan egentligen. Och jag hade egentligen inga åsikter om honom. Och jag ville inte veta så mycket om honom eftersom jag vill inte få några sympatier för honom. Det är svårt att försöka gå upp och fightas med någon som man har sympatier för. Så jag valde bort att jag försökte inte titta så mycket på han och hans grejer och vad han sa eller vad han gjorde. Men sen dagen efter så käkade vi faktiskt frukost ihop på hotellet. Mitt team åkte iväg till för de skulle på SM. Så de åkte iväg på morgonen. Så när jag gick upp så hade inte jag något team kvar. Så jag gick ner och satte mig med honom och käkade frukost. Vi satt rätt länge och tjötade och skrattade och hade kul. Så nej, men han är en god kille. Han är snäll. Han verkar vara en snäll kille, Victor. Så är det någon liten ny vänskap som har utvecklats under fighten? Nej, men det blir ju så att fightas är ju en ganska intim grej. Att gå upp och slåss så mycket man kan med någon person, men man får det blir en speciell relation då efteråt. Ja, har du någon mer fight planerad eller ska du chilla lite ett tag nu? Nu ska jag får bara smälta det här, så får jag fundera på vad, men det är jag är ju i bra form nu. Så jag tänker ju fortsätta träna i alla fall. Sen visste jag ju det att Victor han har ju mycket bättre fysisk form än vad jag har, Victor. Han har mycket, mycket bättre kondition. Så jag var ju tvungen att vara lite smart med honom under fighten. Så jag fick vara tvungen att spara mina krafter. För om jag skulle bränt ut mig med en gång så skulle inte jag orkat. Ja, vad var taktiken? Han hade mycket bättre kondition än vad jag hade. Var det taktiken att spara på krafterna och köra allt i slutet? Eller vad hade du för vinnande taktik? Jag vet ju, för han har ju tränat stenhårt i flera år, Victor.
Även om han inte har kört thai-boxning så har han tränat MMA och mycket sådär brottning och grappling. Så han har ju den kampsportskonditionen och jag har fattat att han har, är liksom ett, han har väldigt bra fysik. Och jag hade inte tränat på ett år innan detta för jag har varit skadad. Så jag började för 7 veckor sedan att träna. Mm. Och så jag fattade att jag var tvungen att bara vara smart, försöka spara på mina krafter och vara taktisk mot honom. Och det gick ju hem. Ja, det gick ju hem. Vi får önska dig grattis till vinsten och så blir det spännande om vi ser dig i någon mer fight framöver. Stort tack för att du kunde medverka på Riks, Joakim Lamotte. Tack så mycket. Och tack för att ni har tittat. Och tack så jättemycket för att ni tittar på Riks. Glöm inte att prenumerera på våran kanal genom att trycka på knappen här nedanför. Och om ni vill ha nya notiser om de videos som vi lägger upp så tryck på ringklockan.